Ja, vi kan plocka ner det också om du vill. Till den här, vad ska man kalla det, den här vloggen tänkte jag säga, men det kanske inte är riktigt där. Vi håller på just nu och plockar ner julen och jag sitter nu i slutskedet här med att slå in vissa tomtar i bubbelplast som betyder ganska mycket, eller i alla fall som är väldigt ömtåliga. Så det ska bli otroligt skönt att faktiskt få ner julen. Och idag är det faktiskt första dagen som det snöar väldigt mycket och det ska snöa imorgon också, så det är faktiskt väldigt mysigt. Men när det snöar får jag så här Christmas vibes, julkänslor liksom. Så det känns väldigt konstigt att det är nu jag plockar ner julen. Men idag är det 13-dagsafton, så det ska bli skönt att få ner allting. Så kan man börja det nya året igen. Men vi kommer däremot att låta utomhusbelysningen vara kvar, för att det kommer ju... Det är mörkt ett tag till, så det är ganska skönt att ha det uppe, så att det är någonting som lyser i alla fall. Men jag ska säga en sak, det är faktiskt väldigt mysigt att bara ägna sig åt att, ja men sådana här saker, det är lite som pyssel. Vi ska se här, så det är hyfsat säkrad i alla fall. Så någonting, nu tror jag klarar sig. Så det här är faktiskt de sista tomtarna som jag ska plocka ner. Och sen är det inte så mycket mer faktiskt. Så vi har plockat ner granen och vi har bytt all belysning inomhus. Så ja, det känns som att så fort som vi har plockat ner det här. Det finns förresten en bukett bakom som ni inte ser. Den ska vi ta bort också. Men förutom det är inte så mycket mer. Så jag tänker bara fortsätta med det här och så syns vi sen. You know, I think I'll tell you the story of my life. No way! I want to hear too. I was born in Animas, North Dakota, a long time ago, see? And now I'm lucky enough to be here with you. Yeah, but what happened to the tree? Jag glömde jag säga. Jag har förresten lite här i köket också och jag tycker att de är så himla söta. Så den här brukar jag alltid ha, speciellt framme när vi, det står framme hela tiden under julen, men när vi bakar pepparkakor. Så. Inte bra? Det är granen och sånt nere. Åh, skönt. Jätteskönt. Well, it went pretty much like this. Christmas Day, I can give you a cup of cocoa. Even if it was cold, babe, don't worry, I'll be there for you. Every night I see you falling down there. Och allesammans, som ni kanske ser så är julen inte slutar hemma än. Jag glömde helt bort att vi hade en hel julstad här.
Så det kan ta lite tid att plocka ner. Men det är inget, lite bubbelplast inte kan stoppa. Utav den här snön som har kommit. För den ska vara i 2 dagar, tror jag det. Så vi tog oss ut helt enkelt och tänker spendera några timmar utomhus och bara njuta utav den här snön. Så ni får hänga med helt enkelt. Nu är vi framme i Landehov. Och det är fantastiskt. Alltså det är så mycket snö. Och det är så fint överallt. Jag vet inte om vi är lika glada i april. Då vi kanske har haft ännu mer snö. Men nu i alla fall så är det underbart. Att det snöar lite i alla fall. Så får vi se hur länge det varar. Jag tror det är typ 2 dagar. Så vi får passa på att vara ute nu helt enkelt. Men det är helt fantastiskt vad fint det är. Ja, det är underbart. Så vi får passa på att gå nu och så bara njuta ut av snön helt enkelt. Nu har vi varit och promenerat i Landehov, men även varit på Coop och handlat lite grejer som vi behövde. Och alltså det är så jäkla underbart med snö. Alltså det är helt... snö är en sån grej som man inte kan göra någonting åt. Att det kommer så lika bra bara gilla läget. Och därför tycker jag att man kan göra det så positivt utav det som möjligt. Och göra de sakerna som är roliga. Så lite sladd. Skjut och bara pulsa i snön liksom och bara ha det bra helt enkelt. Så där är jag, nu har the moment of truth kommit när vi ska få när vi ska prova vårat pepparkakshus. Det ska bli så gott. Så det blir pepparkakshus, ätande och lite glögg.